Jag heter Miriam Bryant. Jag är redo. Ja. Är du morgonmänniska eller nattmänniska? Nattmänniska. Vad är drömresan för dig? Jag skulle vilja faktiskt åka till Ukraina och besöka Tjernobyl faktiskt. Det, vore, ja. Det är också en sån där grej som jag skulle vilja göra någon gång. Ja. Ja. Har du någon förebild? Ja, jag har många förebilder. Skitmånga, måste jag säga. Jag tycker typ... kan jag säga min lillebror bara för att han är så ball. Han har så bra god karaktär trots att han är bara 17 år. Gammal. Ja. Inspirerande. Skräckis eller komedi? Skräckis. Okej, vad ser du dig själv om 5 år? Oj, det är så mycket som kan hända på 5 år. Jag gick på gymnasiet för 5 år sedan. Så jag vet inte. Nu hoppas jag att jag kommer stå på scen någonstans. Men det kan ju också ändras. Jag vet inte, om 2 år kanske jag vill bli morsa liksom och köra den grejen. Men det tror jag inte. Jag vill stå på scen. Ja. Vad gör du på fritiden när du inte sjunger? Jag går på bio. Jättemycket går jag på bio. Jag är typ bioklubben. Alltså jag är på bio flera gånger i veckan. Ja, det är kul. Men tack så jättemycket. Tack själv.